välkomna till en ny video. Idag ska vi till Svennerads gård i Västerlanda där de har kosläpp. Ska det bli kul eller va? Ja. Vi har ju aldrig varit på kosläpp förut. Så det ska bli spännande. Nej. Vi har bara typ varit där när vi matar kor. Ja, det har vi varit. Men inte när de släpper ut kossarna. Nej, men där har vi varit med mormor. Ja, du menar i Säfsen där? När vi fick mata korna och det? Ja, det var vi. Men nu ska vi på kosläpp. Får vi se hur det är. Och det kanske finns mål. Ja, det stod på en sida att det skulle finnas ansiktsmålning och hoppor. Men på en sida stod det att det inte skulle finnas det där. Så vi får se när vi kommer fram. Alltså just det. Vänta. Hur vill det så se ut? Två hjärtor eller en liten unicorn? Ja, vi får se. Om man ens har ansiktsmålning. Vi hoppas på det. Men vi ses när vi är framme vid gården. Framme. Vad har vi fått? Kanelbullar gratis. Ja, gratis kanelbullar. Och vad fick vi mer? Gratis mjölk. Gratis mjölk, ja. Och. Var den god då? Var den god? Ta ett bett till då. Hur många poäng var den då? Noll? Jag kan inte. 10. 10? Mm, toppen. Hej, tror du att kossorna kommer ända hit bort nu då? Vi står ju längst bort. Alltså kolla, där var den. Det är ju massa folk här. Ser du inte kossorna? Där! Titta där uppe, vad bra. Där va? Ser du? Nu kommer de springandes. Titta vad många kossor! De var bara svarta här framme, så kom någon brun. Jo, jag ser en brun. Nej, två bruna ser jag. Mest rätt svarta kossor. Vi ser om de kommer där bort hit. Tror du de är glada nu att de har fått komma ut? Det tror jag med. Ja, nu på sommaren kommer de vara ute här. Tills det blir sommar. Ja. Jag vet, men de har inte varit ute på hur länge som helst, så nu vill de bara springa av sig lite, vet du. Nu kommer ännu mer kossor, eller va? Kommer kossor där borta hela tiden?
Vilka färger tycker du är finast på kossorna, Alva? Jag tycker nog den vit-bruna. Vad tycker du, Esli? Vit-svart. Vit-svart? Nej, jag menar helt svart. Helt vit. Finns det någon som är helvit? Ja, lite där. Ja, den är nästan helvit. Och sen som helvit. Jag tittar, det är en helbrun, Alva. Mamma mu. Dricker du kossornas mjölk nu? Ja. Också? Köp, när ni kommer hit så köp den här. Den finns att köpa i alla affärer nästan ju. Ja. Den är jättegod. Och från McDonalds. Och McDonalds får man den också. Och den som ni köper. Precis. Mm. Och ni då provar den som ni provar den. Den är smarrig. Det är alltid gott med mjölk. Kommer ni till oss? Ja. Jag var till Kråka någonstans, Salva. Kan vi då undra? Jag tror att det här mörken är från mamma nu. Titta vad de stångas där framme. Ser du de stångas där framme? Oj, kolla vad de springer där. Kolla att de gör så som du sa. Fast du sa att de kunde göra så på människor. Men nu gjorde de så på varandra. Huvudarna mot varandra, vet du. Men nu gör de inte det. Det var den bruna och den svarta kossan. Den helbruna. Ja, den helbruna, ja. Och den helsvarta. Alltså var det den och den. Ja. Kommer du ihåg när Mattias fyllde år? Då hade han ju kostkalas. Kokalas. Just det. Du inte dansar? Vad väntar du på nu då? Hoppa hopp. Hoppa hopp. Har du stått här i en halvtimme och väntat på köra?
Vad gjorde du nu? Du vill ingen kossa, eller? Nej, men usch! Usch, Alva! Det är en lilla, ja! Ja, det är usch. Nu är det nog din tur snart. Nytt! Igen, Alva! Yay! Upp, Emma! Kommer du upp? Snyggt! Får du sätta dig? Får du köra? Hände det något om jag gör något? Nej, den är inte igång. Nu får vi bara titta på den och känna att sakerna är inne. Så, jag måste göra väldigt. Var det musik där inne också? Ja, om det finns nycklar i så funkar det på riktigt. Det är inga nycklar i så inte barnen kan åka och åka iväg. Det hade inte varit så smart. Det har blivit jättetokigt. Vad är nycklar? Får du snart parkera Alva, för du är min medbarn som vill in. Men jag kan ju inte, jag är i Norge. Är du i Norge? Oh, nej, men då får du skynda dig till Sverige då så parkera den. Så att resten av barnen kan komma. Är du Sverige nu då? Ja. Är du Sverige nu då så nästa barn kan komma in? Ja. Så, då var vi hemma igen. Vad tyckte du om kosläppet, Alva? Bra! Det var ju roligt. Men vi fick stå i kö till hoppborg jättelänge. Och sen fick man bara hoppa i 5 minuter. Ja. Fast jag förstår att man inte fick hoppa så länge så det var så jättemycket barn som ville hoppa. Men om det var inte så mycket barn? Då hade ni säkert hoppat längre, men kön var ju jättelång. Vi stod en halvtimme, och sen var ju kön ännu längre än efter dagen sen, eller hur? Så jag förstår det. Men nej, det var ju roligt. Och åka traktorn. Åka traktorn var roliga också. Mm. Men mest var roligare att äta på pizzeria och komma och bor och få klumpa. Ja, vi åt ju pizzeria på vägen hem. Det var gott. Och så fick vi klubba. Kaka. Tack för att kolla på den här videon. Lämna en tumme ner eller upp. Minst tumme upp. Ha det gott så ses vi snart igen. Hejdå!